Varmt, varmt välkomna till den här extra sändningen. Det är efter påsk. Är du med via min podcast Vimentis Auditorium här på Spotify, så varmt välkommen. Är du med via YouTube, så varmt välkommen till er också. Glöm inte att prenumerera var du än befinner dig, för det kommer mycket extra material nu de kommande veckorna. Och där lovar jag att du vill vara först då. De här avsnitten är sponsrade utav DecoPay, en betallösning där du fakturerar nu, får betalt direkt, men kunden får riktigt, riktigt bra upplägg. Har själv använt det här i över 4 år och jag kan varmt rekommendera alla som fakturerar egna kunder att börja jobba med den här appen. Då så, idag tänkte jag ju att vi skulle snacka lite snabbt om det här med din nästa nivå. Det är många som sätter mål, det är många som vill vidare i karriären, det är många som känner i magen att jag är bättre än vad som visar sig just nu. Och det här kan vara både frustrerande och förvirrande för en del, men jag tänkte att idag ska du få mina 5 tips på hur du tar dig till nästa nivå, hur du kan komma igång med det här arbetet. Kom ihåg en sak, nästa nivå, det är någonting som konstant kommer att förändras. För så fort du tar dig upp på den där nivån då som du tänker idag är liksom dit ska jag, så kommer du med all sannolikhet att få nya mål. Därför det vi lär oss så otroligt mycket om oss själva på vägen till målet. Att jobba mot mål och att liksom ta sig till nästa nivå, vad det nu än är. Det är egentligen en resa för sig själv. Du kommer att lära känna helt nya, vad ska man säga, saker om dig själv då. Du kommer att behöva lära dig grejer längs vägen för att nå de här målen. Och det är precis med hjälp av det här som vi tar oss till nästa nivå helt enkelt. De här 5 tipsen kommer att hjälpa dig att få fart. Det kommer hjälpa dig att börja bearbeta dig till nästa nivå, men också kanske lyfta blicken och se vad är det som saknas då. Så vi hoppar rakt in i matchen och så hoppas jag du har någonting att skriva på som vanligt, för nu går det undan. Nummer 1 då. Vart ska du? Du behöver sätta liksom en destination på den här resan. Ska du liksom ta dig till nästa nivå? De flesta människorna pratar om det, men de har egentligen inte definierat vad är min nästa nivå. Så om du ska liksom påbörja en sån resa, vilket är, alla kan göra, då måste vi börja liksom definiera vad ska mållinjen vara, eller delmålet då. Så börja med att ta en ordentlig funderare. Vad är det du vill egentligen? Och jag brukar säga så här, vart ska du? Handlar det om inkomst? Handlar det om karriärsteg? Handlar det om att få ett jobb till exempel? Du kanske är mellan jobb nu. Det kan handla om precis vad som helst. Nu pratar jag utifrån också, vill jag bara säga, utifrån ett karriärsperspektiv då. Så att vi behöver inte gå in på 5 miljoner andra saker, utan ur ett karriärsperspektiv. Vart ska du? Skriv ner så att du verkligen har det framför dig. Vad är det du egentligen vill? Nummer 2. Varför ska du nå detta? Okej. De flesta, alltså skillnaden mellan ett önskemål och en sanning då. Det är ett varför, anser jag. Alla önskar att de är framgångsrika i deras egna definition då. Men långt ifrån alla är beredda att göra jobbet. Och jag hävdar att det har att göra med att vi har ett svagt varför. Det är liksom bara en önskan, det är ingenting annat. Men ska det bli en sanning, ska det bli liksom ett kall då och en äkta resa, då måste du ha ett tydligt varför. Och jaga pengar, det kan jag lova, kommer att vara ett ganska ihåligt varför. Så fråga dig istället, varför ska du göra detta? Vad kommer att hända när du har nått det här målet? Vad får det för konsekvens? Vad kommer du kunna bidra med? Det finns massa saker du kan dissekera med. Men skriv ner varför du ska nå de här målen. Nummer 3. När du har gjort de här 2 delarna så behöver du ha en plan. Därför att, och det här kommer från en kille som inte planerar så mycket i detalj saker och ting.
Men jag har en destination, jag har ett varför. Och då får jag en plan formad. Delar av den längs vägen. Men jag har också verktyg, plattformar, funnels etc. för att nå de här målen. Och det här är någonting som du behöver sätta dig ner och göra. Och verkligen ge dig lite tid och näring. För en stor anledning till att vi missar att ta oss till den där nästa nivån, det är också för att vi saknar en plan. Vi går ut och wing it. Vi går ut och kör på. Och så blir det vad det blir. Det där blir sällan bra. Så ha en plan. Nummer 4. Ta hjälp. Okej. Det här kommer också från en kille som är värdelös på att ta hjälp. Men jag gör det emellanåt och det blir alltid bra. Och vad jag menar med det här är att jag tror stenhårt på att ensam kan vara stark. Jag vill bara tillägga det. Jag tror på det. För återigen, ett lejon kommer alltid vara starkare än 500 får. Spelar ingen roll. Däremot, om det är så att din nästa nivå kräver mer kunskap. Det kräver kontakter. Det kräver vad det än må vara då. Då är det ganska hjärndött rent ut sagt att kämpa i onödan då. Ta hjälp. Vi får alla fylla på i kunskapslådan till exempel. Ni vet vad jag brukar säga. Det krävs kompetens, struktur och självförtroende för att lyckas med försäljning. Det här är någonting jag själv pluggar hela tiden. Jag är 10 gånger bättre idag än vad jag var för bara några år sedan. Och jag kommer vara 10 gånger bättre om några år än vad jag är idag. Och det har att göra med att jag konstant söker utveckling i detta. Det är mitt sätt och det är ett sätt att ta hjälp på. Sen omger jag mig med människor som inspirerar mig. Jag säkerställer att jag tar bort allt negativt. Det är också en form av hjälp. Men jag kan också be om hjälp och råd och lyssna på människor som jag vet har gjort resan dit jag vill gå. Eller delar av det åtminstone. Där tar jag hjälp. Så ska du ta hjälp, gör det. Men se till också att det är människor som walk the talk. Så att det inte blir liksom någon som aldrig har gjort det. Då får du bara en kvalificerad åsikt. That's it. Så, men nummer 4. Ta hjälp. Nummer 5. King of the hill. Och det här vet ni vad som kommer. Det är action. Okej? Okay? Action trumfar allt. För när du vet vart du ska. Du har ett tydligt varför. Du har satt upp en plan. Du har tagit hjälp. Du har hjälpt dig själv. Då spelar allt det där ingen roll. Om inte du tar action. Okej? Okay? Action är skillnaden som gör skillnaden. Om du vaknar på morgonen och du har inte gjort någonting på en hel dag. Men du har världens bästa plan. Gissa vad det gör med dina mål. Ingenting. Men om du tar action. Om du vågar släppa taget. För du kanske inte får svar på allting. Du kommer med all sannolikhet inte ha alla svaren när du sätter igång. Det är inte meningen. Men om du tar action och litar på dig själv, din förmåga av att lösa saker längs vägen och att du vet att vad som än händer så landar du på fötterna. Du omger dig med bra människor och du ser till att liksom hålla din energi intakt och att den ska vara liksom som en eld som inte slutar brinna då. Om du gör de här grejerna så lovar jag dig nästa nivå är mycket närmare än du tror. Men kom ihåg nu en sak. Det här är ingen quick fix på något sätt. Ni som har hängt med mig ett tag, ni vet vad jag pratar om nu. Det här är ingen quick fix. Du måste fokusera på processen. Precis som i kampsporten så är det processen som är kung. Det är processen som vi ska förfina hela tiden. För ju bättre den blir, ju säkrare är vi på att vi kommer att nå våra mål. Och du kan vara säker på en sak. Återigen, din nästa nivå, den är precis runt hörnet. Om du har fokus på den processen då. Skit i om det tar ett halvår, ett år, 5 år. Vad spelar det för roll? För fråga dig själv det här på sista raden. Om du lyckas, är det värt det? Är svaret ja, då slänger vi inte in handduken. Är svaret nej, då är det för litet mål. Då blir du inte rädd för det. Då är det ingenting som liksom utmanar dig då.
Se till att ha mål som får dig att ligga vaken på nätterna emellanåt. Av exaltering, av rädsla. Tro mig, jag är där hela tiden. Och varje gång jag når ett mål så kommer ett nytt med en gång. Jag fyllde hela Stora Teatern på Avenyn här i Göteborg. Jag har haft 5 stycken international business seminars i Seychellerna. Jag har stått på TEDx. Jag har gjort så mycket grejer utanför min comfort zone. Och varje gång har en del av mig varit livrädd. Och den andra delen har varit superpumpad för att liksom ta det här till nästa nivå. Då. Jag vet att du klarar detta, min vän. Allt du behöver är en nypa tro på dig själv. Jag tror på dig, men det räcker inte. Du måste tro på dig själv också. Så kick ass nu. Ha kul. Och du vet vart jag finns om du behöver min hjälp. Skicka ett meddelande. Vi sätter oss med en digital kaffe. Så tar vi det därifrån. Du, det var allt för idag. Var rädd om dig nu. Kör så det ryker. Och glöm inte, skriv gärna i kommentarerna vad du tyckte om det här. Och gillar du det här avsnittet, ja, men dela till andra också. Så syns vi snart igen. Ha det bäst nu. Ciao.